Finns vapnet som dödade 16-årige Ahmed Obaid här? På onsdagen började kustbevakningens dykare att på uppdrag av polisen genomsöka den här ganska stora dammen i Ögårdsparken mellan moskén och Västra Skrävlingens kyrka vid Jägersro i Malmö. Samma dykare har tidigare anlitats för dykningar i Pildammsparken då efter mordet på vaktmästaren på Roskildevägen. Ahmed Obaid sköts ihjäl med flera skott nära en busshållplats på Rosengård i början av januari. Och nu undersöker polisen nya uppgifter kopplade till det mordet.